Innan vi börjar videon vill jag bara säga att inspelningsprogrammet fuck up totalt. Det var så att in-game-ljudet spelade inte upp ljudet, eller spelade inte in-ljudet, så det blev inga ljud in-game. Men jag tyckte videon varit rolig och varit lite sån funny moments, så kolla videon så får ni se. Tjena allihopa, så att säga om number one. Och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Ja, så där som ni vet eller inte av Sofia där, men i alla fall välkomna ska jag till en ny video. Idag så ska Sofia köra sitt allra första rankade game på mitt smurfkonto. Tyvärr så hade jag ingen silver 1 konto, men vi kommer köra på ett guld Nova 1 konto som jag har. Det kommer bli kung som fan uttaga på ditt första rankade game eller? Så kök nu, du tryck på, vilken mapp vill du köra? Du får välja den du kan bäst. Dust 2. Dust 2, Mirage kan du väl? Jo, kan jag säkert bara köra. Kör Mirage. Jag kör dem och kan titta på. Dust 2. Men du måste headset på det för fan. Ta bara headset. Nu hitta match. Och trycka på accept. Acceptera. Dust 2 behöver det. Oj. Hur lång tid tar det att spela sånt där? Tar vi kanske 30-40 minuter. Nu är det warm up. Nu är det warm up. Det är svårt att kontrollera. Nu kör du, nu är du live! Nu är du live, hörru! Tagga! Du kan köpa. Men de säger ju massa saker. Köp västen. Det går så snabbt, jag hinner inte med. Och den där. Men hur vet jag vilket håll jag ska springa åt? Gå till vänster. Oj, nu stannar vi. Hur gör jag som han då? Han bara går så här då. Oj! Fan, skjut lite. Åh! Du sköt, du dinkar typ. Killa! Du går åt sidan när du laddar! Nej, men jag vet väl inte när jag laddar! Oj, där dog det. Du måste se till, kolla. Men jag har aldrig spelat CS förut, så nej. Jävlar, han är bäst. Ja. Way, ni vann första rundan. Let's go. Ingen lång igen. De kan komma shorten här. Där är de. Oj. Du kan inte säga att de kan komma shorten. Aha, vart fan ligger det då? Ja, det ligger där. De kom. Vet du det? Du måste peka. Jag såg väl inte vart de kom. Alltså, de pratar ryska eller någonting. Jävla fan vad illa det låter. Vad blev du? Kom in. Jag kan inte hoppa. Hoppa med scrollen. Men det gör jag inte, nu byter jag vapen. Tryck ner då. Vad fan? Varför hoppar jag med den där? Jag vill hoppa med space. Jag fixar. Oj, han sa mitt namn. Vad sa han nu då? Fan vet jag hör ingenting. Kan jag hoppa upp? Oj. Jag hör inte så vad de säger. Men jag pratar inte med dig, jag pratar med mig själv. Kört. Nu säger han short här. Drink vodka. Så han sa. Oj, alltså 4-1 i alla fall, ni vinner ju för fan. Du som carrier. Ja, ser ju. Säg till honom, drop please. Drop please. Jag vet inte hur man, om jag pratade. Vänta nu, spring inte bara in. Vänta på hur kompisar. Går man sakta då? Caps lock. Oj, förlåt. Vadå förlåt? Nu, det är bara kör in. Oh, nej, vid dörren. Vart? Vid dörren. Nej, fick han inte. Han är där uppe. Du skjuter inte på honom. Men du ser hur mycket han laggar eller? Han går ju för fan. Ser du honom eller? Såg du eller? Du måste ju skjuta på honom. Men han laggade ju, han var ju här. Ja. Jävla horspel. Nu vill de kicka dig. Ja, men låt dem kicka mig då. Jag är bajs på det spelet. Hatar det spelet. Fan kan du spela det här? Suger. Nej, första sista gången jag spelar det här spelet. Ah, mamma! Oj. Mamma! Ha käften Linus. Oh, mamma! Där var det många då. Oj. Nej. Alltså, du kan inte bara. Wow! Jag får kill. Nu måste ju vara bättre på att det kan komma fler. Nej, jag dödade en. Ja, du är nöjd. Jag är klar. Du är nöjd. Där är folk nu. Gud, nervös. Jag tror sista är där. Mamma! Oh! Woohoo! Nu fick han! Hardcore high five! Fan, du är ju kung på det här nu. Mamma! Flytta dig! Du måste, ja. De är inne nu, du måste ladda då på 4 skott. Det är bara 4 skott. Men hur laddar man då? Kukspel. Vad är det nu? Stå och sikta. Vad ska jag göra efter jag har skjutit då? Sikta nu bara, de kommer. Vad är det nu? Inte fucked up. De kommer ju till vänster där. Sikta mig till vänster. Där, precis. Men då kommer jag inte hinna reagera. Jag kan skjuta. Skjut!
Oj! Sikta in, sikta in, sikta in, sikta ut, sikta ut, sikta ut. Vad fan? Ladda. Sikta in, sikta ut. Ja men det blir så att du måste sikta in. Han kan bara, jag vet inte vart han är. Bommen ligger här så han kommer förmodligen komma hit. Stå här och håll här. Alltså, dina kompisar är inne. Dina kompisar är inne. Du kan sikta ner mot... Fan, sluta skjut på mig! Jävla rövhål. Oj. Och så snackar massa ryska hela jag tiden. Jag sa ju det. Du bara, vad säger de? Vad säger de? Jag tror de snackar engelska ibland. Ja, ni klarar den här. Perfekt. Och 9-3, du! Akta, kan ju fan komma. Fan. Jag trodde att de var död. Nej, ni bara runda bara. Oj! Fortsätt pika bara. Oh! Just det. Jävla ni vill kicka mig va? Just det. Men ta inte mina kills nu då, din jävla försvinn! Vad är det? Jag hatar det jävla vapnet då. När du går runt hörn, sikta innan lite grann så här. Fattar du vad jag menar? Där. Mamma! Oh! Just det! Fy fan vad lätt det! Det är så jävla lätt! Jävla ryss, fan ska jag. Ja, gå långt igen då. 3, boom. Bara kör på, det är liksom easy peasy. Men flytta! Fetto. Oj. Flytta! Ställ vid kanten så siktar du. Jag kan inte. Ställ vid kanten så siktar du och så väntar du. Det rökar sig. En är där på din. Där din. Vad fan, jag trodde jag var inne. Jag går inte in i siktet sådär. Fan vad jag håller. Oh, jävlar. Mamma! Vadå city? Vart är det då? Där höger. Där är han. Han är där. Där. Och ni vann i alla fall. Det är bra. Jävligt bra, fan 11-3, ni är utklassen. Mamma! Nej. Du skriker så jag jävla. Får panik. Kolla. Jag får panik. Du gjorde faktiskt årets runda en gång. Vi fick 3 kills på runda. Det är jävligt bra. Jag har 7 kills. Kolla där, plus Sofia. Ja, assist. Har ni sett min 11-4 i alla fall. Kom igen nu, nu är det Stea. Nu är alla spelare. Kolla min tröja. Wow. Eller bara Citrus. Ja, nu är oj. Nu är det. Men vad fan, nu är ju någon annan ju. Nu är du terrorist. Vilket men det här kan jag. Jag kan terrorist, det kan jag, men jag kan det här. Vad säger man, vad gör man då? Jo, men det här kan jag, men inte köpa sånt. Det... Nej, men jag kan det två när jag är terrorist. Det har jag kört många gånger. Rushby in då. Nej, vad fan? Vad gör du? Tvåan. Men säg det, det var ettan nyss ju. Men det är vanliga vapen. Nice. Ja, mörka. Han säger Sofia. Hej! High five! Let's go! Fan vad bra jag är! Jag tycker om de säger mitt namn. Vill du spara till outsniper? Men nu vill inte jag ha den här. Nej, men droppa den. Men vill du spara till autosniper? Ja. Men jag tycker om den där. Det var den där jag hade från början väl. Den här? Jag hade inte den alls nyss. Den är skitdålig nu. Men hade jag inte den alls nyss? Ja, jag tycker om den. Okej, jag är bra med den. Det är lätt att skjuta. Köper vi outsniper nästa runda. Det här har jag lärt mig, att man ska stå så här. Man ska aldrig stå still. City, vad är det för någonting? Där, till höger nu. Här är sätet. Kötta! Kom igen nu för fan! Oj! Nu köper jag sniper till dig. Nu jävlar, nu är det kört för dem. Nej, så var det bra. Så här, ska jag göra en rolig sak? Men jag vill inte stå där, det där är inte kul. Skjut här. När då? Skjut. Nej, inte där. Där. Ja. När då? Skjut nu, håll in. Ja, de sprang förbi. Ja, men nu! Sluta då! Nu. Ladda! Oj, det var min, förlåt. Why you shoot me, idiot? Säg sorry då. Fuck off, nej. Men varför inte? Jag vill inte prata med dem. Jag är så dålig, kommer ni. Ja, men jag är ingen gamer, så jag behöver inte prata med dem. Jag är ingen gamer. Oj. Där ja, sätt det! Ta det lugnt bara, ta det lugnt. Fick en i alla fall. Du fick en. Säg city-spawn. City-spawn. City-spawn! Oj. Alltså ni utklassar dem ju. Det står fan 14-4 nu. Ja, köper vi samma igen då. 6, den där. Perfekt, så köper vi den där då. Mm, nu bestämmer nu kör vi. Jag själv. En till. Oh, nice. Han dog. 14-15! Hur lätt är inte det här liksom? Jag tycker att det är skitsvårt. Många kills har du. Du har ändå 10-11 i stats. Ja, nu går jag själv också. Cool. Du acear ändå. Ja, visst. Du drar acen liksom. Mm. Ett. Rip ace. Nej. Tänk.
Ja då! Okej, vad fick vi stats då? 10-12. Det är ändå jävligt bra. Så långt efter det är jag inte. Nej, fan eller? Du pangar på hur bra som helst. I alla fall, Loppa, hoppas ni verkligen gillar videon. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni ser mer. Om ni vill se att hon ska... Hur många likes vill du ha för att liksom, det ska bli en till avsnitt? Snälla, gilla inte. Okej, inga likes. I alla fall, glöm tumma upp videon. Hon fick i alla fall 10-12 stats. Det är fett bra för att köra första gången ett rankat game. Tycker jag i alla fall. Och 16-4 vann de med. Så finns mycket att säga. Följ med på sociala medier. Finns länkar i beskrivningen på det också. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Så hejdå!